Vi står här med Anton Fahlgren, medlem ur bandet Stolen Dears. Jag hörde igår att ni spelade i campustältet. Hur gick det? Det gick jättebra. Det var väldigt roligt. Mycket folk och det var kul att få visa upp en ny repertoar också. Så det var kanon. Så bra. Jag hörde också att ni spelades in av P3 Live. Vad betyder det? Det betyder att vi fick en skiva av dem som vi själva kan mastera och mixa och sådär. Och så har vi haft ett filmteam där också på plats som filmar. Så att vi kommer väl att släppa de här låtarna sen, lägga ut dem på nätet och kanske göra någon skiva med en live-spelning ändå. Men det är inget som P3 kommer använda och sända i radio, som jag förstått det i alla fall. Men det är bra ändå. Det låter väldigt bra. Jag har hört att ni som ändå är lite grann på gång. Ni är ett av Skellefteåbanden som verkligen liksom på väg ut ur och liksom bredda. Har ni haft några fler spelningar i sommar? I sommar har vi mest satsat på Trästock faktiskt. Men vi spelar nästa helg i Piteå på Piteå Dansar och Ler. Så att, det är väl det som har varit nu. Och sen har vi haft lite grann i vår spela förband till Christian Antila bland annat i Piteå också. Då. Så det är lite nu och då, men får väl hoppas att det blir ännu tjockare nästa sommar, att vi kan spela mer kontinuerligt då. Så ni planerar att fortsätta spela tillsammans? Jajamän, det ska vi göra. Vi fick en liten ny start nu med Trästock och sådär, att vi bestämde oss för att försöka spela mer nytt material och sådär, även om folk i publiken kanske gärna hade hört någon äldre låt så kändes det för våran egen skull att det kändes bättre att lira lite nytt, så vi är kära på nytt i vårt band, så det känns bra. Trästock som festival, det låter som att det ligger varmt om hjärtat. Vad har ni att säga om det? Ja, det är allas våran älskling. Vi älskar Trästock supermycket och kommer alltid att ställa upp och spela på Trästock om Trästock vill det och även jobba här och sådär. Så det är en helt fantastisk festival.